Zombie Apocalypse. Oj, kolla, det är som en lastbil på spår. Nej, den är skala på sjö. Let's go! Ja! Let's go. Nej, jag här är inte man kan vara. Det var ändå kul. Ser du? Shit, din god. Det var fan att titta på. Jag kan visa titta. Där ligger nycklarna. Ska vi köra av honom då? Nej. Pappa har gått. Det här är ändå alltså, sjukt. Upp där, upp där. Tre trappsteg. Försiktig. Ja, upp. Försiktig, något som inte ramlar över den där. Ja. Nu är det lite klumpigt här så nu håller jag kameran lite snett och vinkt. Ja, ni får följa med i den vinkeln det finns. Hjälp han ner, Elliot. Tänk att stå här framme när de kör. Det kan man kanske inte. Nej, nu ska jag gå ner så stänger jag upp. Nästa. Kom då! Här chillar ni. Ja. Ja. Ett gammalt tåg. Jag hoppas man var en. Ja, men du sa. De har ju öppnat här. Sikt in nu. Jag kan. Kolla nu här, nu ska vi gå in i sista. It's an old. Nio, ni får inte pilla på någonting, sa hon. Alltså shit, vilket... Kolla loket. Alltså ni förstår, gammalt. Kolla, vi inte ska. Fuck me! Nio, fem. Ja, nu får vi gå tillsammans. För det var det enda hon sa, ja. Att ni får inte pilla på någonting. Ja, men ni får absolut inte röra någonting, sa hon. Nej, så här är det. Alltså, det känns som att det bara ska så. Rasa. Rakt ner i hålet. Alltså, killar. Håll in till sidan. Håll in till kanten. Vi får inte låna. Alltså, wow. This is a big, det är så här gammal med kol. Det finns en anledning till varför hon såg lite på ficklampan. Ja, men då får vi göra det. Man får gärna titta in, men man får vara siktig när man klittrar. Jävligt försiktigt. Ska man det? Ska jag det? Ska jag ta med kameran? Ja, men barnen behöver inte. Nej. Jag vill med. Du får titta på YouTube sen. Mamma. Därför att det är så... Men jag kommer inte titta på det. Men du kan stå här vid stegen, du får inte gå in. Ja, med micken. Ja, nu är det mycket krångel. Hejsan allihopa! Nej, nej, jag går upp. Nu ska ni... Nu får ni följa med här. Oh shit, håll den medan jag klättrar. Killa, shit, den är fortfarande full av kol. Hej. Nu ska ni säga, jag ska bara ta fram. Vänta lite. Vänta, jag löser. Shit, det här var inte lite läskigt. Jag ska inte ljuga, det här var ganska läskigt faktiskt. Så kastar man in kol där. Här står någon, där är spaden, där är alkohol. Shit vad mycket kol här. Och så står man, kastar därifrån. In där. Och så bränner det upp det. Och då går tåget. Här sitter lokföraren. Står tåget. Har ni sett Polarexpressen så vet ni hur detta ser ut. Man ser ju tåg på Polarexpressen. Det här var inte sjukt. Vi ska se den här brant. Det är brant. Ja, vad fint. Nu får ni fortsätta. Jag tror det är en station kvar. Eller inte. Vi får se. Vi är snart klara. Summering. Dressinkörning och åkning. Vad heter det? Ställe Skåne, Smålands järnvägsförening. Smålands järnvägsförening. SSE. Ja, precis. Rekommenderas. Dressinkörning här. Vad är det? 7 km per håll. 1,4. Ja, precis. Och så har man 3 timmar. Mycket trevligt. Gott om tiden, ingen stress. Ha med vatten. Lugnt. Ha med vatten. Det är viktigt att dricka mycket. Man kan stanna om många som helst. Och tränat rumpan innan för att sitta på hårda grejer. Vi stannar väldigt många gånger. Oh my god, yes.
Yes. Yes. Alltså, jag måste vara ärlig så här. Alltså, nu är vi så här, vi orkar inte cykla annars. Men det var en fantastisk upplevelse. Mm. Vad tycker du, Jorden? Ja, fantastiskt. Vad sa du? Fantastiskt. Vad är det, va? Tio. Jag kan inte säga något bättre. Elliot. Det var bra. Man är genomsvettig. Ja. Det var... Och du själv då? Är det fantastiskt. Tummen upp. Ja. Okej. Japp. Det så att så har vi summerat, så nu är mot nya äventyr. Japp. Japp. It's the dog. Vad ska vi göra, Jorden? Vi ska äta mat. Vad ska vi äta? Det är många ord det där vi ska äta. Kan du börja? Look at this. Now this is some good shit. Bacon, spaghetti, sauce. Bacon. Jag tix. Ta fram din tallrik, Jorden. Det är inget kul. Nej, okay. Det luktar snackbart. Sluta. Gött mus. MFF Vida Champions League. Eller kvalet, ja. Jag har suttit här och myst. Eller vi, det är bara jag kvar, resten drog. Ute i Europa talar man om Malmö. Större kan ni aldrig bli. Helsingborg, vem fan är ni? Jag vet inte hur mycket det hörs för att jag har öronproppar, men jag pratar lite tyst ändå. Vi är i Åsljunga. Hit brukar jag åka när jag bodde på ett ställe 97. Så det är 24, så jag vill filma mer, men där är folk, så jag vill inte filma för andra. Så man inte tror någonting. Så här i alla fall med dem. Vi ser om de andra försvinner, så kanske Katja kan filma lite när vi hoppar, för ett hopptorn. Så har vi så länge. Fantastiskt vi i alla fall. Nu ska vi se här, proffset ska dyka. Nej, okej, jag tror inte att det dyker, man ska hoppa. De är här ute och badar lite här. Jorden hoppar från kanten. Kör! Det ser inte så högt ut, men det är helt kolsvart vatten, så att... Vilket stänk! Så fint! Okej, Elliot står. Nice! Ja, kör. Visa något tricks. Tjena. Kör! Okej. Elliot gör sig på femman. Vänta lite nu här. Ändå... Impressive, faktiskt. Faktiskt. Jag vill prova att dyka från trean. Nej, jag ska inte. Ja, det här är början på vår haul. Det är som en bravo donut. Bravo donut. Det är bara för vi vill grabba dem nu. Och ni vet, det måste avslutas med en haul. Tycker ni något annorlunda så... vi skulle egentligen bara snabbt in och ha... Mjölk. Men ni vet hur det är. De hade ingen mjölk, men istället hade de. Ni ser munkarna precis. Svarta Doritos. Sådana här Jake Berries. Det är sådana här grymt pulliga. De svarta och röda med sån knastigt utanpå. Watermelon sugar, hi. Ja, såna vattenmelon, gissa. Kinder cards, riktigt pulliga. Givetvis måste man ha bananmjölk. Skithuspapper för vi alla möga massor. Wow. 7-Up. It's cool to be clear, 7-Up. En ny energidricka som ska bli kul att testa. Yep. Shake Shine. Någon smak och en annan. Shake Shine och en annan smak. Men det får bli
Vi har separata videos på dem. Hej på dig. Sen har vi en kasse till. Så har vi skjuts chilinötter, tror jag det är. Yep. Jag gissar bara. Så ut så kanderade nötter. Vi skulle bara in och handla mjölk, va? Vi skulle bara in och handla mjölk. Den här köpte vi. Ja, just det. Fast vi glömde köpa. Nej, men jag tror vi betalar. Tovas mat nu gick rakt ut med henne igen. Men han i kassan slog nu in den ändå. Så. Nu har han en liten leksak. Sen har vi då köpt de andra munkarna, men de andra var ju de helt choklad här i någon blandning. Man kan ladda hem sin mobil och ladda hem det på sin mobil. Ja. Happy Swing, sådana här kex, chokladkex. Och några drickor. 7-Up Xavier Cocktail Executive 7-Up Mojito och en Single Apelsin Classico. Perfekt. Hur har du haft det idag? Ska vi köra rakt igen? Kör! Okej, vi kör. Det har varit en väldigt... Grabbar! Det har varit en väldigt trevlig dag. Jättekul att cykla. Riktigt härligt att bada. Ja, jag bangar femman idag. Banga. Kändes inte som det var läge idag. Kunde hoppat det, men det var okej. Okay. Jag är nöjd med. Ja, det har varit mycket trevligt idag. Nu ska vi avsluta med att lira lite jatsi och sånt här. Men eftersom jag vill få upp den här så kommer ni inte få med där. Men vi ska lira lite jatsi och chilla. Yes. Jordan. Ni får inte se. Boom. Boom. Vad har du haft idag? Jaha, det har varit bra. Va? Jag älskar min dag. Du älskar din dag. Var det kul att cykla? Jättekul. Ja, mamma, corona gick precis, men det har väl varit helt okej. Och jag är trött som fan just nu. Ja, jag också det. Ja. Men det blir chilla en stund, sen går och lägger sig. Då signar vi upp. Hej, hej!